Kolla på den lilla. Det är min lilla sötnos. Ja, hej gumman. Ja, ät du lite bara. Ingen fara. Ja, var gott. Very good. Very good. Var det gott, lilla kycklingen? Ja, min lilla söta kyckling. Ja, du också, mamma. Du har inte fått något bröd på länge, så nu får du det. Jag tycker du förtjänar med din lilla bebis, ja.